Välkomna till seminariet Lösenordseländet. Tycker ni att själva rubriken verkar vinklad så är det precis det som är meningen. Att visst har vi väl ett problem med lösenord. Rent administrativt lite jobbigt för användare att använda. Säkerhetsmässigt visade väl bloggtoppen inte minst att vi har ett problem med lösenord. Vi har tänkt att belysa det här ur olika vinklar här nu under dagen. Ann-Marie Eklund-Lövinder kommer att börja med att belysa det här ur användarvinkeln, användarperspektivet. Är det användarnas fel att det är så dåligt som de är? Är de slarviga med sina lösenord? Borde vi uppfostra användare? Borde vi få bättre användare helt enkelt? Eller nästa talare, Rickard Fransson från Certessa, som kommer att titta på det IT-säkerhetsmässiga perspektivet. Är det helt enkelt som så att vi har väldigt dåligt underhållna servrar? Kan vi få IT-säkerheten att lyfta? Är det där problemet sitter? Den tredje aspekten vi tar upp, det är Jonas Arenberg från Handels utredningsinstitut som kommer titta på det här ur tjänsteproducentens perspektiv. Det är trots allt de som tillhandahåller lösningarna. Borde de faktiskt ta ett steg till och erbjuda lite mer moderna lösningar än inloggning? Eller är de nöjda med det här? Finns det något incitament för dem att hitta bättre lösningar? Så att vi kommer ha de tre talarna. Sen har vi då en liten panel som får kommentera det sagda. Alf Nilsson, Dataföreningen. Och Thomas Nilsson från Certessa. Vi får springa runt med handmikrofoner här också då, ifall ni har frågor i publiken. Så att det är ett digert program som vanligt, så nog med småprat, Ann-Marie. Jag känner mig kallad. Välkommen. Tack så mycket. Jag skulle vilja börja med att tacka er alla för att ni kommer hit. Min rubrik säger inloggning och lösenord, attityder och praxis. Och det här bottnar i att vi har på .se gjort en undersökning, en marknadsundersökning om e-ID som genomfördes av Mistat, ett marknadsundersökningsföretag som vi brukar hjälpa, eller som brukar hjälpa oss. Syftet med undersökningen var att ta reda på hur det ligger till med användar-ID och lösenord, om man är intresserad av en lösning som är standardiserad, enkel att använda och gemensam för många tjänster på nätet och som erbjuder en högre säkerhet. Och vi har frågat personer mellan 18 och 75 år bosatta i Sverige, representativt fördelade mellan kön och ålder. Och det är som sagt 1000 personer. Den inledande frågan handlade om hur ofta man loggade in med hjälp av användar-ID och lösenord. Då var det så att man svarade så gott som aldrig, så behövde man inte svara på fler frågor utan då kunde man sluta. Men ungefär 4 av 5 de svarar att de dagligen loggar in på internet med hjälp av användar-ID och lösenord, till exempel för att få tillgång till en tjänst, köpa någonting, utföra ärenden. Och då hade vi räknat bort bankerna, för de har ju ändå rätt specifika lösningar. Var tredje brukar alltid skriva in användar-ID och lösenord själv när man loggar in. En lika stor andel låter datorn komma ihåg det här åt en. Och vi kan konstatera att de som alltid skriver in användaruppgifterna, de ökar i takt med respondentens ålder. Och jag måste säga att själv är jag nog rätt typiskt för det där. Jag skriver in allt, alltid. Det verkar ändå som att de som vi har frågat är proffs på IT eller har bra datorvana på det stora hela eller kan tillräckligt för att klara sig bra. 2 av 3 av de här tillfrågade har upp till 10 stycken olika användar-ID och lösenord eller konton. Och sen blir det bara värre. 2 av 5 tycker att det är en säker lösning ändå. Vi är inte så himla missnöjda som man skulle kunna tro. Eller vi är inte särskilt oroade för att bli drabbade av någonting. Vilket kanske också kan uppfattas som lite märkligt eftersom den här undersökningen har gjorts ganska nyligen under hösten. Och där det ändå har varit en hel del aktuella case eller incidenter, om man får kalla det då. Har man olika användar-ID och lösenord eller använder man samma? Ja, det där är ju... Det här ser ni också en jämförelse med SE Direkt. Vi valde också att välja ut en sån liten grupp för att se om våra egna användare, alltså de som har domännamn, är bättre på det här med säkerhet. Men det är ungefär samma som ni ser. Det är 36% respektive 30% som har samma användar-ID och samma lösenord för de allra flesta användarkonton eller tjänster som man använder på nätet. Det är inte så många som råkar illa ut, i alla fall inte av de som vi frågade, eller i alla fall inte som de vet om. Aldrig, säger 82%.
en gång 13%, och sen så är det några där som har haft det flera gånger som verkar vara återfallsförbrytare, eller vad man ska tro dem. Men om vi ställde då frågan till de som hade fått sina konton hackade, 178 stycken var det, nej, de hade då inte upplevt att de hade drabbats av någon skada. Upp till en skala där mycket stora skador, det var bara 3% eller 5 av de som svarade som tyckte att de hade fått många eller stora skador. Tittar man på det från ett annat håll så det här är väldigt motsägelsefullt, tycker jag. För att vilken eller vilka skulle du säga de främsta orsakerna till att undvika att skaffa konton på nätet eller på internet, nya användarkonton? Ja, det är en okänd sajt som jag inte litar på. Ja, det låter sunt. Jag vill inte ha fler, helt enkelt. Jag har tillräckligt många. Eller jag vill inte lämna ut mina användaruppgifter eller personuppgifter. Jag är rädd för att det ska missbrukas. Och det där säger ju lite emot det här med att folk faktiskt inte var särskilt rädda för, eller man litar på att det var en säker lösning. Så ja, lite märkliga resultat på det sättet. Okej, men vad är då realiteterna? Det som då är det senaste årets lösenordselände. Anmälda dataintrång fortsätter faktiskt att öka år efter år. Och en kategori som återkommer väldigt ofta numera, det är de svartsjuka före detta partnern som vill förstöra för sina ex. Så kammaråklagaren sa mycket riktigt här om veckan att byt lösenord när du byter pojkvän. Och jag tror att det omvända råder också, så byt lösenord när du byter partner. Det kan vara ett bra tips. Lika lite som man lånar ut sin tandborste eller sina underkläder, så ska man låna ut sina lösenord. Se till att hålla det som en värdehandling. Hackare tar sikte på småföretagare, och det här är någonting som man ser också inom banksektorn. Det vill säga, när man täpper till på ett ställe, ja, då börjar ju de som vill angripa göra det från ett annat håll som är lite svagare. Så nu kan man se att det här med kreditkortsnummermarknaden, den är mättad och det finns inte så mycket att hämta där. Och det är inte lika lönsamt att sälja dem vidare, så då går man direkt på småföretagens sajter och stjäl kreditkortsuppgifter eller kontouppgifter eller andra hemligheter som går att sälja vidare. För de är oftast ganska oskyddade. Det är ett av de stora problemen som de har, att de inte byter lösenord som är standardinställda på den utrustning man köper, till exempel. Facebook slarvar med säkerheten. Vanligt med intrång på Facebook. En kille sa här att efter det här bestämde jag för att jag måste ha olika. För kommer de in på ett ställe så kommer de in på de andra. En av de allra viktigaste kontouppgifterna att vara rädd om att spara, det är den som går till din e-post. För kommer någon över det, då kan de faktiskt ganska enkelt ändra alla lösenord på alla platser där du har valt och delta på nätet. Eftersom det här med glömt lösenord bygger ju på att man får ett nytt till sitt e-postkonto eller anvisningar om hur man begär ut ett nytt. Och då kan man ju få det riktigt jobbigt. Det här med drabbade svenska sajter, det har varit rätt många, rätt stora, omfattande lösenordsdatabaser som har hamnat ute i det fria. Ändå ser det här ingenting jämfört med Sonys 32 miljoner konton och en hel del andra stora. Vi pratar alltså om tiotals, nästan 100 miljoner användarkonton som har varit ute och seglat. Och problemet med att få den här typen av databashack, och där man faktiskt släpper ut, till och med en av sajterna, den som hade då 75 miljoner lösenord lagrade, de hade det lagrat i klartext. Och då kan man ganska lätt skapa hashade sådana lösenord, och så lägger man det i en databas, och på det sättet kan man skapa sökdatabaser som underlättar enormt för de som vill komma in på sajter och som faktiskt också kan använda sig av lösenord som inte alls är särskilt dåliga. Men i och med att de har legat i klartext, man kan göra om det till en hash, så kan man också återvinna och se vilka hashar som stämmer bra överens med den typen av lite mer komplexa lösenord. Så det är ingen bra idé. Undersökning nummer 2. Digicur är ett danskt företag. De gjorde en analys av de många lösenord som hackades hos bland annat Sonys PlayStation då. Och de tyckte att ungefär 30 av de här 128 000 lösenorden som man har kommit över uppfyller rimliga krav på säkerhet. Nu har de ganska högt ställda krav, men i alla fall. Mer än 1% använder lösenordet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och en mycket stor andel bestod av enbart små bokstäver eller små bokstäver och siffror i kombination. Och vi brukar ju prata om det här med komplexitet. Ju högre komplexitet, desto bättre är det. Deras krav var minst 12 tecken, och det kan man väl säga vad man vill om, men det är bra. Ju längre desto bättre.
att den ska innehålla både små och stora bokstäver samt siffror och specialtecken som vi pratade om. Komplexiteten är viktig. Och att det inte ska vara ett ord eller en mening och inte enkelt ska kunna gissas. Här ser vi de vanligaste. Fantasin är väl hyfsat begränsad skulle jag påstå. Alltså password är, det var ett problem 81 vill jag minnas när jag började plugga på universitetet att man hade den typen av lösenord. Jag trodde verkligen inte att det skulle behöva vara så 2011, men visst. Hur är de uppbyggda? Bara små bokstäver, 42%. Eller bara stora bokstäver, det är lite färre, men hur som haver. Enda siffror med specialtecken och sen ser ni att det är en fallande skala. De som faktiskt har då det här längd på minst 12 tecken med alla varianter, alltså 0,02%. Nästa som jag kan tycka är en rimlig, liksom, minst 8 tecken med alla varianter, är 0,14. Så att vi har en del att göra. Alltså 26% av de här finns i ordlistor som är speciellt gjorda för att knäcka lösenord som jag sa. 76% är 8 tecken eller kortare. Här är lite lösenordstips. Så här kan man göra. Det här är då från en annan sån knäckt sajt. QWERTY. Vi verkar vara väldigt förtjusta i exkrementer hos svenska användare. Det är jättepoppis. Kiss och bajs, jätteroligt. Men här då kommer den spännande upplösningen. Hur snabbt knäcker man lösenord och hur svårt är det egentligen? Och då finns det undersökning nummer 3. Password Recovery Speeds har faktiskt gjort lite tester. Och de har tittat på konsten att knäcka lösenord. Hur länge klarar sig lösenord? Vilken är den genomsnittliga tiden en dator eller ett kluster av datorer behöver för att gissa lösenord? Och de här siffrorna som de redovisar i sin undersökning, det är alltså maxtiden för att gissa varje lösenord. För man kan faktiskt ha tur. Eller det går att kombinera med andra typer av lösenordshack för att komma fram till rätt svar mycket snabbare egentligen. Det här är då de olika typer av miljöer som de satte upp. Typ A-miljön, den kunde då rassla igenom 1000 lösenord per sekund och testa. Typ B 100 000, typ C 1 miljon och så vidare. Ni ser mönstret, hoppas jag. Ju större datorer, ju mera resurser bakom, desto fler lösenord kan man testa per sekund. Vilket då, jag drar mig till minnes en liten insändare i en tidning där det var en man som tyckte att det här med lösenordsdiskussionen var helt överdriven. För han hade minsann ett lösenord på sitt konto för banken och det hade han bett sin fru knäcka. Hon hade inte efter ett år gissat rätt. Nu säger det kanske mer om hennes kapacitet som räknemaskin än någonting annat. Men det där är ett missförstånd att det skulle vara ett problem. Vill man in så kommer man in. Det kostar bara mer resurser. Och så här ser det ut. Nu har jag bara valt att titta på typ A, för det är väl den som liksom normalhackan hemma sitter och latchar med. Enkel Pentium 100-dator. Man knäcker enbart siffror, 10 tecken har att välja på. 100 möjliga kombinationer, ja, men det här är omgående. Ni ser, det är väldigt, väldigt, väldigt. 9 siffror tar 28 timmar med den enklaste miljön. Hela alfabetet, här börjar vi liksom prata. Sådana här kalanka-siffror, oktiljoner, det är sådana som jag tror att Joakim brukar prata om hur många pengar han hade i sitt kassavalv. Men det finns faktiskt, jag var tvungen att slå upp det där, men det finns faktiskt. Det är en väldans massa nollor kan jag säga. Blandat små och stora bokstäver, siffror och specialtecken, då har man ju 96 tecken att tillgå. Och samma sak där, 2 tecken, det går ju hyfsat omgående, men sen så är det en stigande skala. Du kan känna dig rätt lugn där vid 8 tecken. Det här, fast återigen, det här är maximaltid, men ändå. 22 875 år känns ju rätt så betryggande. Även om någon kanske har en lucky guess någonstans. Här är lite exempel. Darren ser ni typ F, där är superdatorerna. Det går ju omgående. För det var bara små bokstäver. Det fanns ju inte så himla många kombinationer, så det rasslar till rätt fort. Medan så fort det kom med en stor bokstav, en siffra, så ökade det. Och den sista då som innehåller både små och stora siffror och specialtecken tar ju faktiskt några månader till och med i den värsta miljön att knäcka. Så vad kan man göra själv? Jag får alltid på skallen när jag säger det här, men jag fortsätter att tjata. Jag tror fortfarande på att man ska ha någon typ av fixmetod, någon typ av algoritm. Men den får ju inte vara för uppenbar, men som i det här fallet. Jag har en katt som heter Skrollan och det är min fjärde katt. Och så tar jag första bokstaven
i varje ord, och så tar jag med komma och blir ett och-tecken och så vidare. Men det här, och det här kanske är en uppenbar, det vet inte jag. Jag vet inte hur många som känner till att jag har en katt som heter Skrållan, att det är min fjärde katt. Men det är rätt relevant för mig. Jag har lätt att förhålla mig till det och komma ihåg det. Och det är ett jättebra lösenord, skulle jag påstå. Eller använd hela lösenfraser, alltså hela meningar. Sätt ihop några slumpmässiga ord som egentligen inte har med varandra att göra. Det kan ju vara ett bra sätt också att lära sig. En bra metod att lära sig. Och som sagt, lösenord är som tandborsta. Delar de inte med någon. Och det här originalcitatet då är faktiskt att du ska inte dela det med någon och du ska byta det regelbundet. Men det är jag lite emot. Det körde vi väldigt mycket mer tidigare. Men jag tror att det är så att det bara försvårar för dig och det gör dig ännu mer bekväm. Och du rullar på lösenord och bara ändrar en siffra i slutet. Jag tror att det är bättre att man har ett bra och säkert lösenord som man är rädd om och bara byter om man tror att det har blivit röjt. Eller om man byter partner. Som sagt, byt lösenord när du byter partner. Eller låt bli och dela mer. Den här brukar jag få, varje gång jag pratar om det här så brukar någon skicka mig länken till den här. Så jag tänkte jag tar det från början så slipper ni det i efterhand. Jag har sett den här och jag håller med. Absolut. Det är naturligtvis så att om man inte har ett komplext och bra lösenord så kommer de att snabbt gissa sig fram till det maskinellt. Och du kommer aldrig komma ihåg det i alla fall för det blev för jobbigt. Och då tror jag faktiskt att det här är ganska mycket bättre. Alltså kryptonördens fantasi. Oh ja, hans laptop är krypterad. Låt oss bygga en $1 miljon kluster och kracka det. Och säga, åh nej det går inte för det var för långa nycklar. Så vad som egentligen händer är att de klipper till honom i huvudet och så tvingar de ur honom lösenordet muntligt. Det är mycket snabbare antagligen. En lättare metod att gå tillväga. Så att bra lösenord är inte allt här i världen. Det finns en hel del annat man kan behöva göra. Tack för mig. Ja, tack. Ska vi byta plats, Ann-Marie? Okej, kan vi få lite reflektioner på det sagda från Alf och Thomas? Ska du börja, Alf? Ja, det här, jag tycker man känner igen så här lite grann som privatperson. Vi kommer ju så småningom in kanske på lösningar som lite mer generella. Men om man nu börjar med den här undersökningen, är den bekräftar i varje fall mina farhågor och misstankar. Det glädjande är ju så att internetanvändningen ökar ju explosionsartat trots de här problemen som du visar på. Då kan man ju undra, är vi så naiva? Uppenbarligen är vi ju det då. Men samtidigt som privatperson, jag menar vi har hur många relationer som helst och jag vet inte hur många lösningar som jag har skrivit upp i en egen liten term. Problemet är att jag glömmer bort dem. Så får jag alltid när jag ska gå in på den här sidan så frågar de, har jag redan en relation? Då kommer jag ofta inte ihåg och så säger jag nej och så skriver jag mitt min mailadress. Du är redan medlem och då får jag söka nytt lösenord. Det är väldigt krångligt. Så vi kan ju bekräfta här att för en vanlig användare så är det ju ganska oöverskådligt nu här. Och sen finns det ju naturligtvis lösningar då på hur man kan vara smart när det gäller att skapa lösenord. För de flesta av oss är ju bekväma och använder ju då väldigt enkla lösningar. Men problemet är väl då att då får man ännu svårare, säkert om man når min ålder, att komma ihåg alla de här lösenorden. Så att vi kan väl komma tillbaka till det. Men jag såg en i varje fall grej som inte jag behöver så tänka mycket på. Man skulle byta lösenord, man byter partner. Men jag har varit gift i väldigt många år, så att det behöver jag inte tänka på. Tur. Men Alf, det var väl en av poängen i den här utredningen att 60 plus är egentligen väldigt duktiga på det här. För de skriver upp sina lösenord i en perm och sätter och har koll på sina lösenord. Ju lägre ålder, desto slarvigare är man egentligen med lösenorden. Så hur vidare är bra att ha det i en perm eller inte, men det var lite roligt i alla fall att se att man ska inte underskatta papper och penna, det håller jag med om. Det är en bra gammal beprövad metod. Ja, Thomas, finns det hopp om användare? Är det här en framkomlig väg? Går de att... Ja, framkomlig väg, vad ska man säga? Jag menar, jag tycker jag själv känner igen mig i det här och jag kan inte säga att jag har hittat den perfekta lösningen och det känns lite konstigt i 2011, vi sitter och pratar om lösenord, längder. Det är nog dags att lämna det här bakom oss. Vi kan ha hur långa lösenord som helst, men det kommer att visa sig att vi kan knäcka dem ändå. Och det behöver inte vara att vi gissar oss fram. Vi kanske lyssnar av dem. Passet innan det här handlar ju om hur mycket klartexttrafik vi kör på nätet. I princip allt går i klartext. Det är en lika stor utmaning. Så du menar, även om vi har 20 tecken, det finns andra vägar att komma åt form av avlyssning och annat? Det är lite svårare, men vill vi så går det. Okej, har vi någon fråga från publiken? Det är beckmörkt ute så att det... Okej, vi har
användare som har svaga lösenord, vi har system som är dåligt, som har dålig säkerhet, och det är väl ungefär på samma sätt med IT-systemen, att tro att alla ska vara på topp, det är väl lika stor illusion som tror att alla användarlösenord ska vara starka. Men själva kopplingen här, vad har det här med lösenord att göra? Dålig IT-säkerhet, har det någon koppling mot lösenord? Gör det lösenord än mer problematiskt? Thomas, det ser ut som du har greppat. Jag tänkte på en grej, och det var efter också Ann-Maries presentation. Vi pratade väldigt, väldigt mycket single sign-on förr. Och sen har det varit väldigt tyst om det. Och det känns som att det är dags att bara prata single sign-on igen. Och kanske själv har jobbat ganska mycket med identitetsfederationer. Och det ger massor med bonuseffekter som man inte kanske tänker på. Sen kan givetvis ha en identitetsfederation fortfarande baserad på användare i lösenord. Men då kanske det är så att den som har byggt den delen av inloggningen har gjort det på ett klokare sätt än vad Laurens Bygg hade gjort i det här exemplet. Så den, centraliserar man inloggningen till ett ställe, en identity provider, så gör den på ett säkert sätt. Och annars, om den blir hackad, så är skalan desto större. Absolut, absolut. Men du nämnde OTP, One Time Password. Är det någon form av lösning mot de problemen du pratade om här? Ja, jag tycker det. På mångt och mycket så är ju, man pratar om SMS-autentisering bland annat. Du får ju ändå ett till lösenord som är ett engångslösenord. Helt plötsligt har du höjt ribban ordentligt. Det spelar liksom ingen roll. Jag kan ju avlyssna det lösenordet också. Man kan bara använda den en gång. Sen kan man mycket väl att det kan vara så att man kan sno någons telefon och greja och dona. Men det blir tydligt svårare än att bara ge sig på att använda namn och lösenord rakt upp och ner. Så att någon till faktor tycker jag är bra. Och då kanske inte alltid är så att den absolut 100% säkraste lösningen är den som är bäst. Utan det kanske ska vara good enough också. Okej, Alf, du leder Dataföreningens Det heter e-legitimationsarbetsgrupp. Ja. Så vad betyder det? Betyder det att du förordar någon lösning på den här typen av problem? Eller? Alltså, egentligen så handlar det ju om ett partsförhållande, tre part eller två part. Alltså, dels har vi då en användare som måste känna tillit till systemet. Du har också en tjänsteleverantör som måste känna att det system som man använder sig av, de tjänster man tillhandahåller, att det kan göras på ett säkert sätt. Och dessutom är det ju ofta en ID-provider som är inblandad med någon form av lösning. Alltså tre, det är ju en federation där det är ju tre parter som måste känna tillit. Det vet inte jag exakt hur det här är tänkt att fungera, men det som jag hela tiden är tveksam mot är att det får inte bli unika lösningar i varje särskild relation till en tjänsteleverantör. Utan jag personligen tycker då att vi borde sträva efter någon form av standardiserad lösning. Kanske inte kan göra en lösning för alla tänkbara, men i varje fall ett färre än vad det är idag. Idag är det ju i princip en lösning till varje tjänsteleverantör. Kunde man komma ner, och det är också tanken bakom e-lägg och det här svensk e-legitimationsstandard, det är att man skapar i varje fall en lite mer hyfsad relation mellan åtminstone offentlig sektor och tjänsteleverantörerna och användarna. Men det är möjligt att det här är en bit på vägen, men det är väl inte riktigt samma väg som jag förstår att e-legitimationsnämnden är inne på. Med OTP-lösenord, eller förlåt, vad menar du med? Vad var en bit på vägen? Ja, alltså där diskuterar man ju då, ja i och för sig det kan ju vara samma sak, men där får man ju liksom ett certifikat av något slag, mjukt eller hårt, som man då laddar ner eller har så att säga på ett kort. Va? Och det är ju lite grann väl en annan typ av lösning än vad det här är. Mm. Fast det är ju dagens lösning. Identitetsfederationen tillåter ju användning av vilket identitetssätt som helst egentligen. Mm. Som ingår i federationen. Så det är ett mycket, mycket stort och bra steg framåt. Så det ska vi alla sträva efter, att se till att få det att funka. Är det som så att i identitetsfederationen så har man gått ifrån lösenord helt och hållet? Som... Nej, det behöver man absolut inte göra. Det beror ju på vad det är för typ av information som man skyndar. Mm. Men det är ju ganska lätt om man då bara behöver logga in en gång, att man kanske kan välja en mer, ska man säga då, en lösning med lite högre ribba. För har jag bara behövt logga in en gång så kan jag ju sedan glida runt i flera olika system och faktiskt slippa det här med lösenord och logga in flera gånger. Så om man ser det här från ett tekniskt perspektiv så kan man säga att okej, antingen kan man göra egna lösningar med OTP-lösningar, eller så kan man sitta och vänta på e-legitimationsnämnden kanske kommer med sin svensk e-legitimation här framöver.
Jag vet inte hur dataföreningen, om ni skjuter in er helt och hållet på svensk e-legitimation eller ser andra liknande lösningar. Alltså dataföreningen i den här avseendet har ju inte någon, ska vi säga, någon linje här, utan här är vi ju ett antal individer som intresserar sig vid frågan. Vi vill ju få till stånd en lösning och framförallt höja vår egen kunskapsnivå. Men om jag sätter mig lite grann i mina gamla kläder, där jag jobbade på Skatteverket tidigare, så är vi ju intresserade av att vi nu får till stånd en smart lösning. Nu har ju Skatteverket, kan vi säga, sett utifrån sina synpunkter penetrerat marknaden ganska bra ändå. Va? Men det finns ju en oerhörd marknad på den kommunala sidan som ju behöver ha en smart och elegant lösning som inte är krånglig och inte heller för dyr, vare sig för dem själva eller för användarna. Det är det som är problematiken. Och det här är möjligt att det svarar upp mot det, men det kan jag inte bedöma. Så att den här tekniken man tar fram för svensk e-legitimation som Ann-Marie var inne på med Samuel och så vidare, man har den här federativa lösningen. Bara för att knyta an till nästa talare här lite nu då, att man kan ju tänka sig att flera sätter upp den här typen av federationer. Man kan vänta på svensk e-legitimation och se till att få ett avtal med dem, men det är egentligen ingenting som hindrar att man tittar på sin egen bransch och säger att borde inte vi göra någonting tillsammans. Men då måste ju branschen förstå, finns det problem, finns det möjlighet, vill vi någonting? Så om vi fortsätter med den tredje aspekten här nu, tjänsteproducenten som faktiskt har den här inloggningen, finns något incitament för den att göra det här bättre? Ja, Jonas. Tack så mycket. Hej, Jonas Arnberg heter jag, kommer från HIV Research. Vi är väl mest kända för att vi har utsett årets julklapp i många år. Men vi gör väldigt mycket annat också. Och i år blev det faktiskt första gången vi tar en julklapp som man handlar på nätet. Så det är lite roligt. Men nu har jag alltså, vi har på uppdrag av Staffan och .se undersökt intresset hos e-handeln för en ny typ av identifieringssystem. En form av säker identifiering typ e-legitimation. Så att man skulle ha ett lösenord egentligen till alla e-handelssajter. Och e-handlare, som Staffan var inne på, är väl i grunden skeptiska till alla förändringar. Jag hoppas att ni inte tar illa upp, ni som sitter här. Men så att de första rösterna när vi undersökte läget inför att vi formulerade enkäten, så var man ganska skeptisk till det här. Men jag kommer in på resultatet och man är faktiskt ändå en aning positiv. Och när vi kommer längre i och kan förklara vad det innebär, så tror jag att man kan vara positiv till det här. Först bara, vi ser att e-handeln växer väldigt kraftigt. Det finns flera anledningar till det. Vi ser en mognad hos konsumenter. Alltså den digitala mognad man har idag jämfört med bara några år sedan är ju är betydligt högre. Och i takt med att det ökar så ökar också försäljningen. Vi ser att företagens mognad ökar. Alltså man levererar i tid och man är tydligare med villkor och allt vad det är som gör att kunden klickar på köp. Och så har vi den tredje som är en teknisk utveckling, och där ligger också liksom infrastrukturen. Och där kommer ju det här in. Alltså, det är utan tvekan så att en säker typ av identitet som gör att konsumenten känner sig trygg när den handlar skulle öka konverteringsgraden, alltså försäljningen. Och då kan vi komma ännu mer än till de knappt 28 miljarder vi når i år som e-handeln idag omsätter. Vi har ju varit inne på det. Problemet är ju att man då eftersom att det är så mycket enklare att bara ha ett lösenord, så använder man det till många olika sajter och så kan man då kan det bli kapat. Men en lösning är då någon typ av säkrare inloggningsförfarande. Och det skulle ju vara någon form av federation. Där flera e-handlare accepterade att gå med i och liksom administrerade det här då, så att konsumenter kunde ha ett lösenord. För det är ett problem. Först kollade vi vad inställningen till inloggningen är, och den är ganska, den är inte så positiv alltså, och det är ju för att människor ofta glömmer sitt lösenord. Det har gjort att många har gått ifrån det och använder andra typer av liksom registreringsprocesser i samband med betalningsmomentet eller någonting annat än själva inloggningen, som är liksom oskärmig. Det är lite som en
dörrvakt på krogen. Det är inget trevligt. Så vill vi inte ha. Så skulle en butik aldrig ha. Hej, vem är du? Kan jag få ditt personnummer och så vidare. Utan det är trevligare att ha det liksom i betalningsmomentet. Men det gör då att, att man istället får människor och konsumenter som avbryter sina köp. De flesta företagarna säger att kunden relativt ofta avbryter sina köp. Och jag har bara ett exempel nyligen. Jag skulle handla skor på nätet och hade glömt lösenordet. Då den här remindern för att få sitt lösenord, någonting var fel på den, det tog tid i alla fall. Och då registrerar jag istället en ny profil och så får man meddelandet att tyvärr går inte det här för den här e-postadressen har ju redan en användare och det var liksom det som var problemet. Men ja, och så slutar det med att jag inte köpte någonting. Och det är ju väldigt många e-handlare som vittnar om den problematiken. Och det är bara en av alla saker som gör att människor avbryter sina köp. Så att allting som kan underlätta är välkommet. Och då frågar vi dem, tänker att det fanns ett system där konsumenten kände sig helt säker och liksom garanterad att jag inte kommer bli lurad. Dessutom kanske man framöver också kan koppla på så att företagen känner sig säkra i form av att de här som har den här e-handelslegitimationen eller vad vi ska kalla den är betalningssäkra också. Den lösningen finns ju egentligen idag hos företag som erbjuder fakturer som tar risken för att företaget blir lurad mot att företaget då betalar pengar för det. Sådana lösningar skulle kunna göra det ännu attraktivare. Och det var ganska många som faktiskt är intresserade för ett sådant inloggningssystem trots att man alltså i grunden är skeptisk mot inloggning som man upplever som en dörrvakt på krogen och som hindrar e-handelsköp. Men man är faktiskt optimistisk till det. Och det är ju såklart för att man tror att en tryggare konsument klickar oftare på köp så att vi kommer få färre avbrutna köp och konverteringsgraden kommer öka. Vi trodde också att det skulle vara så att de e-handlarna skulle bli glada för att det eventuellt skulle minska deras kostnader som de idag köper av till exempel faktureringsbolag eller i form av att de blir lurade. Så var det inte. Det var inte heller så att ett argument skulle vara att man sänker de administrativa kostnaderna. Man kan tänka sig att det är fint att ha en kundregister som är uppdaterade som det skulle vara vid det här systemet och som man kan lita på att det finns en person bakom. Jag tror att båda de här frågorna kan vi få andra svar på längre fram när man verkligen har utvecklat den här idén. Alltså att det är så att de både sparar administrativ tid och kostnader som de idag lägger på att hålla säkerheten hög. Hur som helst så är man ju ändå då positiv för att försäljning kommer öka. Och när vi räknar på det utifrån de som säger att den kommer öka då, så skulle det bli ungefär 1 miljard till i ökad försäljning. En ökning med 3,5% och vi skulle nå 29 miljarder istället för 28 då. Och det är bara året. Och som en del i e-handelns utveckling tror jag det här skulle vara väldigt välkommet. Och en aktör man ser som skulle kunna administrera det krävs ju att någon tar på sig rollen som administratör för den här federationen. Det skulle kunna vara Svensk Handel. Man nämner också Trygg e-handel och Svensk distanshandel ser ni som annan aktör och de råkar ju ägas av Svensk Handel. Så att det tycks vara naturligt att vi går vidare med .se och Svensk Handel och ser vad vi kan göra här. Ja, så slutsatsen är ju alltså att dagens inloggningsförfarande det bromsar e-handeln. Och man är försiktigt positiv till ett nytt system där konsumenter har en identitet för alla sajter och som är säker.
Och det råder ingen tvekan om att försäljningen kommer öka tack vare det här då. Så nu blir nästa steg att ta detta vidare tillsammans med Svensk Handel och .se. Så fråga till dig, det här med det är då problemet att förklara att man skulle kunna göra en sån här lösning, mummel federationer som ingen förstår vad det är för någonting egentligen, inloggning och så vidare. Men jag förstår dig här att de ser en tillväxtmöjlighet helt enkelt med den inloggning som ger ökat förtroende. Det är den slutsatsen jag såg. Ja, jag tror det måste vara så att det man tjänar pengar på är man villig att göra. Ta Trygg e-handel till exempel som är ett certifieringssystem där man uppfyller det 10 krav eller vad det är som Trygg e-handel har satt upp, så får man en stämpel att man är en trygg e-handlare. Och bara att ha den e-handlare som har gjort experiment med att ha den här loggan på sin sajt och inte öka direkt försäljningen. Så människor har ett oerhört behov av att vara trygga när man handlar på nätet. Då vågar man klicka på köp. Och en sån här sak skulle ju absolut kunna bidra till det. Mm. Om någon undrade varför frågar vi just e-handeln här, varför frågar vi inte någon annan bransch? Ja, det var en bra bransch att börja i som vi såg. Tydlig bransch, men det finns naturligtvis andra branscher. Skolan som sådan, om vi nu pratar offentlig verksamhet. Vi har internetspelbranschen som är en bransch som redan håller på med den här typen av lösningar och så vidare och så vidare. Men insikten att man bör göra någonting eller att det finns möjlighet att göra någonting, finns den insikten? Om man nu knackar på Svensk Handel och säger att ni... Ja, alltså så här, e-handlarna tycker att de är säkra. Men uppenbarligen är det ju så att det är ju mindre säkert än att handla i butik. Och det är ju någonting som alltid kommer upp hos konsumenter tillsammans med massa annat. Om att leveransen inte kommer fram eller krånglig hemsida som hinder för att man handlar. Så att även om e-handlarna tycker att de är säkra så förstår de att konsumenterna inte tycker det. Och därmed så skulle man vara villig att jobba med något sånt här. Så absolut går vi i Svensk Handel. Så man försöker bara summera så långt. Så har vi alltså användare som känner sig ganska nöjda med som det är. Man säger att jag litar väl på säkerheten på nätet. Kanske lite godtrogna, om man får säga på det sättet. Vågar nog påstå. Men samtidigt... Tittar man på den här pajen, hur många har drabbats, så är det relativt få egentligen som känner sig drabbade i alla fall. Pratar vi om tekniska säkerheten så vet vi att ja, det finns olika nivåer av system där ute. Och tredje så har vi då de som egentligen sitter och på något sätt sitter vid spaken, det vill säga de som tillhandahåller tjänster och på något sätt kan avgöra vad det är för inloggningssystem man har till de här tjänsterna. Om man bara reflekterar lite över de här tre, vad är viktigast? Man kanske ska börja den enda frågan, har vi ett problem överhuvudtaget? Nu är väl det så väl förspänt för oss på .se som jobbar på en stiftelse som ska utveckla infrastrukturen att vi utgår från att vi ska göra en bättre infrastruktur. Men visst, man kan börja den ändan, har vi ett problem? Har vi ett lösenordsproblem? Lösenordselände till och med. Vill vi skicka till panelens två? Ja, men det är klart att vi har ett problem, men det borde vara ett ännu större problem så att vi får en förändring här. För det är inte tillräckligt mycket problemen. Att det läcker lite lösenord då och då, det sätter fart på debatten. Ni hade inte satt in det här passet och vi hade inte suttit här och pratat om inte det hade hänt. Men det borde hända förmodligen lite till för att det också ska ta skruv i verkligheten. Det är väldigt bra när det är journalister som drabbas att det händer något i media på det här. Ja. Tacksamt. Ja, Alf. Vi hade ju en diskussion om det här i ett sammanhang. Om vi då säger att vi skapar den här typen av ID-providers, så gäller det ju då att vi har ju kontroll, alltså den enskilda personens tillit, tjänsteleverantörens tillit, men sen måste vi då, vi försäkrar oss om att den här tillhandahållaren av den här tekniska lösningen är tillförlitlig. Det här är ju inte så där helt lätt. Det är också en fråga som då e-läggnämnden sysslar med och som vi då hade anledning att diskutera. För att det handlar ju lite grann om vad händer om det går snett i den relationen. Vem är ansvarig för vad och så vidare. Det här är ju ganska viktigt, inte minst när det gäller myndighetsutövning. Var utkräver man ansvaret någonstans? Och det här kan ju också komma in, tycker jag, i de rent privata relationerna. Om en ekonomisk transaktion går snett, och det beror helt enkelt på
missbruk eller dålig kontroll inom den här ID-providern. Hur kommer man åt det? Det är sådana frågor man också måste resonera om i det här sammanhanget. Men det som jag tyckte var viktigt i det här, framförallt, det tycker jag att du bejakar ju lite grann det här behovet av att man har nästan en gemensam syn på standardiserad lösning, oavsett vad den blir. Det kan ju bli flera standardiserade lösningar, men i varje fall färre än idag. Mm. Ann-Marie, har du någon kommentar? Ja, alltså egentligen någonting som man behöver tänka på också, det är att de här aktörerna som ingår i en identitetsfederation har separata roller, för det finns ju idag redan single sign-on-lösningar, till exempel typ Facebook Connect. Men där betalar man ju trots allt ett väldigt högt pris, för Facebook till exempel sparar ju då alla aktiviteter du gör, tittar på alla ställen där du är inne och läser allt du skriver mer eller mindre och delar det med också den tjänstleverantören som man har med i den här lösningen. Så att det kanske man också ska tänka på, även om det känns smidigt och smart så kanske det inte är så smidigt och smart i längden. Utan de här aktörerna som ingår i en federation, de ska naturligtvis vara kontrollerade och ha olika roller och de ska vara ordentligt separerade. Mm. Om man fortsätter där med den frågan, det börjar dyka upp sådana lösningar där man kan använda sitt Facebook-ID eller Google-ID och så vidare som inloggning. Alldeles inom handen har jag sett att det börjar dyka upp. Är det någon kommentar på det? Hur stämmer det med de här tillitsnivåerna som du pratade om tidigt? Vad betyder en sån inloggning? Vad är det för allmänt reflektion jag tror Thomas har tänkt på? Ja, men pratar man tillitsnivåer så har också Google och Facebook en plats i det ramverket. De ligger inte högt upp, men de finns där och de fyller en funktion. Sen kanske det är så att den lösning som vi är på väg att få inom ramen för svensk e-legitimation, där man till en början tittade på nivå 3. Vissa talar om att jo, men vi behöver nivå 4 utan att kanske egentligen veta vad man begär. Så kanske det är så att det är nivå 2 vi skulle behöva en... Kan du förklara bara lite där med nivåer? Jag tror inte alla här i publiken känner till vad där tillitsnivåer. Precis, en låg tillitsnivå, det betyder ju förenklat att man har en väldigt liten tilltro till identiteten. Och tyvärr är det som så att oftast när vi pratar om tillitsfrågor så tänker vi tekniska lösningar. Och visst kan man tänka en teknisk lösning, för att när vi pratar stark autentisering så är det ju tillitsnivå 3 eller 4 vi tänker. Men det är minst lika viktigt att fundera på hur fick du din handling? Hur gick det till? Träffades vi? Eller ungefär som med ett kreditkort, var det så att det kom två separata försändelser till dig? Det senare exemplet är typiskt tillitsnivå 2. Har vi träffats är det tillitsnivå 3. Pratar man tillitsnivå 4 så är det inte så stor skillnad egentligen kanske i själva utförandet, utan det handlar mer om att vi tekniskt drar det här ett steg längre. I de allra flesta fall när vi startar en krypterad session typ TLS eller SSL idag så använder vi ju inte krypteringsnycklarna för att skapa sessionen. Och ställer vi krav på tillitsnivå 4, ja, då ska de nycklar vi har på våra kort, på vårt servicecertifikat, ligga till grund för den här krypterade sessionen. Där är vi inte riktigt idag. Men det kanske är så att inte nivå 3 heller vi söker i den här breda användningen, utan det kanske är nivå 2. Och nivå 2 innebär för de som inte känner till det, ungefär kräver att man har... Då har vi lite mer komplexa lösenord. Vi har haft ett klokt tänk. Hur jag identifierade dig första gången. Vi kanske inte har träffats. Men jag kanske har försett dig med dina handlingar på ett sätt som vi tycker är okej. Dagens bank-ID som många känner till, vad är det för tillitsnivå? Alltså, man kan tro att det ligger i nivå 3 utan att vi egentligen vet hur det regelverk ser ut som vi kommer att använda i Sverige. Det vet vi inte, men vi kan anta att det är nivå 3. Okej, om vi tar en sista fråga här laget runt och säger så här, vad ska vi göra för att slippa se sådana händelser, typ bloggtoppen då, som tyvärr drabbades? Ja, vad är bästa vägen framåt? Jo, tips? Tips, ja. Ja, man ska ta det lite lugnt när man kodar sina applikationer, tror jag. Och har man inte kunskapen kring säkerheten så tycker jag att man ska försöka att sätta sig in i det. Utnyttja de som har kunskap kring det. Och definitivt tycker jag att man ska göra revisioner. Det är jättebra att göra revisioner för att kontrollera, är min sajt tillräckligt säker egentligen? För att jag ska tillhandahålla 200 000 konton till exempel.
på den. Och självklart så ska vi börja tänka som användare också då, att vi ska använda faktiskt lite svårare lösenord då, och börja fundera på hur vi ska kunna hantera det, och sen ska vi förlita oss på att vi kan använda en och samma inloggningsmetod på alla ställen, och kanske i form av en säker inloggning. Så slipper jag komma ihåg de här 50 lösenorden. Mm. Thomas, ditt tips? Ja, jag tänkte lite grann på den demon som du gjorde. Så det handlar ju väldigt mycket om att man inte hade någon indatakontroll. Mm. Och skulle det ha varit på riktigt, så hade det förmodligen varit synd att Laurens bygg. Mm. Det läcker kontouppgifter. Jag tycker det ska göra lite mer ont än så. Det ska inte bara vara synd om Laurens. Det är ju synd om Laurens alla användare. Men idag gör det inte speciellt ont om man har en sån här sajt på nätet. Skulle du däremot läcka kreditkortsnummer istället för personnummer, då skulle det göra lite ondare. Och där tycker jag att man skulle kunna ta ett steg fram och mer värna om den personliga integriteten. Förordar du viten eller körkort, eller vad är det du säger? Ja, men viten låter väl bra. Även fast jag tror att det är någon form av författningsreglering som måste skärpas, men det är inte mitt bord egentligen. Det fria ordet på internet med viten, och du ser inga konflikter i. Ja, det borde jag väl egentligen göra. Och när du säger det så kommer jag tänka på en helt annan grej också. Vi har inte pratat så mycket om det, men om man tänker sig de här sajterna, ibland vill man ju vara anonym. Och det är väl kanske också, om man tänker sig andra, det här man kan kommentera tidningsartiklar har ju varit på tapeten. Det som inte kanske sägs så ofta är att skulle vi använda en federativ lösning, så skulle vi faktiskt kunna använda pseudonymer. Och i och med det så skulle man kunna vara anonym från sajt till sajt. Det är bara om det uppstår oegentligheter som man kan då spåra vem var den här personen bakom den här pseudonymen. Men det är ju någonting vi får på köpet, och det som jag tror heller inte har nämnt så ofta är att i det förslag till lösning för svensk e-lägg så utgår vi från att man är anonym från början, från start. Sajten måste begära att få ditt personnummer. I dagens lösning så är det tvärtom. Det är alltid personnumret vi visar upp. Så även där är det ett steg framåt i rätt riktning. Personlig integritet, som du säger då, som en viktig sak, en viktig komponent i det här som vi inte har tagit upp nu idag på den här diskussionen, med att faktiskt minska den exponeringen då. Ja, det är fullt möjligt att göra det, och det är också fullt möjligt för den enskilda användaren att bestämma vad vill jag lämna ifrån mig till den här sajten. Och är det då en halvsuspekt sajt, då kanske inte jag vill lämna ifrån mig allt för mycket om mig som person. Ja, så du förordar en lösning typ svensk e-legitimation, det är det jag förstår. Ja, men det behöver inte vara den. Det kan vara en identitetsfederation vilken som helst. Men de som är duktiga på att tillhandahålla identiteter ska göra det. Och i de här e-tjänsterna som vi har så kan man liksom spätta ur den delen. Så behöver man inte vara duktig på de delarna. Ser du sådana praktiska exempel nu att det börjar bildas den här typen av gemensamma, låt oss kalla för federationer, där flera service providers går samman och har gemensamma identity providers? Finns det sådana goda exempel? Finns det? Ja, alltså, visst finns det exempel. Sen kan man fråga om de är goda än så länge. Jag tycker fortfarande att man är för rädd i de här sammanhangen att lita på varandra. Man tycker nog att det här löser jag bäst själv. Men jag tror att det bästa exemplet just nu, det är diskussioner som pågår inom ramen för grundskola, gymnasieskola, vuxenutbildning, där man vill komma åt digitala läromedel. Och den som har bäst koll på våra ungdomar och andra då, det är ju exempelvis kommunen eller friskolan. En ganska naturlig IDP. Och då kan någon som producerar digitala läromedel fokusera på att vara duktig på det. Det är väl ett ganska bra exempel på en fungerande identitetsfederation. Sen finns det en utmaning där, för skulle det här bli lyckat så skulle det bli 700 IDP:er, tror jag. Det kanske blir en ganska komplex federation. Men låt oss ta det problemet när det uppstår. Och just i det fallet så tittar de då på den här universitetsfederationen, antar jag, som har funnits ett antal år och är operativ. Ja, det är ju Svamin som universitetsfederationen heter, som ligger till, eller som är liksom målbild kan man säga. Ja, tack. Alf, ditt önskan eller tips? Kan vi konstatera här att vi är ju rätt framgångsrika ändå när det gäller internetanvändningen, trots att vi uppenbarligen tar stora risker. Det är alldeles uppenbart att det är så. Man, på något sätt så lever vi i en lycklig värld, och man ska tro på det här som Ann-Marie presenterar.
Samtidigt har vi ju inte råkat ut för några stora olyckor, men det är kanske bara en tidsfråga. Därför så tror jag kanske att vi måste hyfsa den här ekvationen. Nu är inte jag så att säga tekniskt lag på det sättet, men att det finns ju lösningar, det är uppenbart. Det jag är lite orolig för, det är att vi kommer att hamna också i en diskussion om just det här att vi liksom tar russen ur kakan, alltså nämligen hittar olika ambitionsnivåer. Alltså det finns ju en målkonflikt mellan att standardisera och ha så att säga lagom mycket säkerhet. Det finns ju en kostnadssida som man också måste ta hänsyn till. Och det är klart att ju högre man trycker upp säkerhetsnivåerna, ju större kostnader i olika avseenden kommer ändå in i bilden. Därför tror jag kanske inte heller att det finns en enda ensartad lösning. Det finns kanske flera lösningar, men det finns i varje fall färre lösningar än vad det är idag för att komma bort från det här lösenordseländet. Det är den ena aspekten, att jag tror på det här med identitetsfederationer, men använt med förnuft. Men sen tycker jag också att det är olyckligt att den här uppdelningen lite grann, som ändå de facto är mellan privat och offentlig sektor. Därför att som användare så skiljer jag ju inte riktigt på det sättet mellan. Jag vill använda mina tjänster. Jag vill använda de lösningar som finns i alla relationer. Därför tror jag det är väldigt viktigt att det sker då något form av samarbete mellan de här två sektorerna. Egentligen är det ju tre sektorer. Det är stat, kommun, landsting och privat sektor. Inte så att man polar ihop sig till varje pris, men att man ändå strävar efter någon form av gemensam syn på det här och försöker bejaka ändå gemensamma lösningar. Jag tycker det finns för mycket av att man kanske kör lite grann på egen hand. Det är i varje fall min vision på detta. Jonas, är det möjligt att jobba över organisationsgränser, eller det som kanske är svårast av allt, att utbilda användare, att få teknik att fungera med att jobba över organisationsgränser? Det är lite det här inom handeln. Vad tror du om sånt? Ja, alltså det finns ju ett behov av det åtminstone. Jag tror att det är möjligt. Alltså det finns ju väldigt många som inte e-handlar idag, och det skulle ju vara drivkraften för handlarna, men många av dem kanske inte ens är digitalt aktiva, så det är ju andra delar av samhället som skulle vara intresserade av det. Så det tror jag absolut. Men, och som du är inne på, det får inte bli, så man har ett behov av att det ska vara säkert, då vågar man se ut på nätet. Och det andra är att det inte får vara så krångligt. Det får inte kosta för mycket och det får inte vara för krångligt. Bara de här bankdoserna vi använder idag är ju krångligt. Det är ett hinder när jag är i betalningsmomentet, så ska jag börja krångla med det där och hitta den där dosan. Och så att ja, säkra lösningar utan krångel. Mm. Okej, Ann-Marie. Tulipanaros heter det. Återigen, det här med, som ni säger, det är oerhört viktigt att utvecklare idag lär sig lite grann om vad det handlar om. Samtidigt ska man veta att väldigt många populära sajter är resultatet av någon entusiastisk hobbyintresserad människa som ju faktiskt inte tänker så mycket på det här eller funderar, alltså räknar inte riktigt med att någon ska attackera just dem, och därför är ju federationslösningarna så himla bra, därför att då slipper ju de plötsligt lagra information om användaridentiteter och lösenord, utan det hämtar man någon annanstans, man hämtar bara precis så mycket man behöver och varken mer eller mindre. Så på det sättet är det ju ett lyft även för den som utvecklar tjänster. Om vi skulle hamna i den lösningen. Och som användare, klart jag vill ha någonting som funkar överallt. Men man måste också som användare tänka i nivåer. Jag vill inte använda mitt bank-ID för allting som jag gör på nätet. Gud förbjuder. Alltså, där skulle det valsa runt om mitt personnummer överallt. Och följa spår liksom, av allt jag gör. Tack men nej tack. Utan jag vill ha lösningar på olika nivåer som passar det. Som jag ska göra just då och där. Och som faktiskt inte går att följa. Alltså, Olle ska inte veta att jag har varit hos Pelle och handlat underkläder eller vad det nu kan vara för någonting. Utan det, jag vill att det ska vara liksom väldigt separerat. Okej, tack. Jag tolkar som så att slutsatsen av den här diskussionen, vi gav upp spåret att uppfostra användarna, att de ska börja använda de här 20-ställiga lösenorden med små och stora bokstäver. IT-säkerheten kommer att vara som det var. Vi såg en teknisk vision kring federationer som vi inte riktigt vet hur den ska förverkligas. Någonstans där uppfattas som vi ser väldigt positivt på svensk e-legitimation och så vidare. Men vi står egentligen ganska tidigt skede i detta. Det finns några få exempel på några som gått vidare, men det skulle behövas jobbas lite mer inom det här området. Vad gör, sista fråga, dataföreningen, er grupp? Gör ni, organiserar ni på något sätt, eller e-legitimationsgruppen? Ni har mer pratat om standardisering, om begrepp och sådana saker. Jag har inte börjat se vad det finns för gemensamma intressen att verkligen sjösätta den här typen av lösningar. Nej, vi har inte varit inne på alla de här frågorna, utan vi har väl följt framförallt den här e-legnämndens
arbete då, va? Utifrån lite våra olika utgångspunkter. Men det är det som ju förenar arbetet i dataföreningen. Det är ju lite grann att det är olika intressenter, både från privat och offentlig sektor, även från leverantörer av olika slag. Va? Och det gör att ja, det är inte så att vi skapar någon form av gemensam syn på allting, men vi skapar en gemensam kunskapsnivå i varje fall. Var ligger problemen och vad kan det finnas för lösningar? Så slutsatsen, detta är ett öppet fält. Det är bara för den som är intresserad att kliva fram och sätta igång och göra någonting. Det är så jag tolkar det lite här. Och det är mycket arbete som behöver göras för att faktiskt vi ska slippa få den här typen av nyheten framöver, som bloggtoppen innebar. Tusen tack alla. Det är så bäckmörkt så jag ser faktiskt inte om någon räcker upp handen. Men jag fattar det som så att klockan är ganska mycket. Ni är säkert lite intresserade av den här kvällsaktiviteten som börjar nu klockan 17, förstod jag det som, Ann-Marie, och det är på plan 5. Ja, stämmer bra. Så att, tack att ni kom. Ja.